Okej, Hasse, hur har dansäventyret varit? Det har varit jätteroligt, det har varit fantastiskt kul. Det är ett privilegium att ibland få ta kliv åt sidan i sitt vanliga liv och bara göra något kul. Mm. Hur har han varit som partner eller elev eller vad man nu ska säga? Ja, vi har haft jätteroligt ihop och han är ju lite svårstyrd. Inte bara dansmässigt utan andra saker också. Men vi har liksom kommit överens ganska bra ändå faktiskt. Vi har kommit överens jättebra. Faktiskt jättebra. Kommer du dansa vidare efter det här? Ja, Charlotte har lovat att lära mig lite sällskapsdans. Ja, riktig lite riktig dans. Ja. Nej, riktig dans, var det fel. Man är ju van att se det som ganska barsk i Efterlys, får jag säga. Men du bjöd på en otrolig charm här på golvet idag, måste jag säga. Aldrig sett förut. Ja, tack så mycket. Tack. Han är så charmig. Men det här med korta skjortan, lät lite som en 40-tjej. Ja, det var inte så under genrepetitionen. Det bara blev så nu. Det blev så. Ja, jag vet inte vad som hände. Det var inget medvetet sätt att förföra juryn? Nej, det tror jag var fel kroppsdel att visa i sådana fall. Jag ville att Hasse skulle göra nude shock, men han ville inte göra det. Nej. Varför det? Jag trodde inte det behövdes idag. Nej, du skulle spara den till valsen. Ja, just det, så nu blev det ingen istället.